Hallå, igen, alla dirt bike diggers. Jag måste bara få lov att berätta att jag tycker det är himskans kul det här med endurorutan. Och jag är så glad att få lov att dela med mig av allt det här som jag har samlat på mig. Och vi är snart faktiskt 550 stycken som är inne här och gillar. Och det kommer mässor, det kommer grejer och det rings ibland och så vidare. Så att ja, jag har väl en bit som passar in i dirtbike-sammanhang. Kan ge er lite feedback. Det var en fråga och den har kommit upp innan igen. Det var en fråga nu vad jag tyckte om en KTM 300. Det var någon som skulle köpa en sån. Och då kan jag referera till de andra två filmer som jag gjorde innan i år. När jag hade min YZF14, då var jag nere i garaget. Och då berättade jag liksom det här med geometrin. Alltså, du ska ju egentligen ha en ram som passar dig. Det är ju det handlar om, va? Du ska kunna ha en ram som passar dig. Och det handlar då om var fotpinnarna sitter i höjd och längdledes. Hur sitter du på sadeln? Hur känns det med knäomslutet runt ram och tank? Va? Hur känns det när du står upp? Hur långt är det fram till styret då? Och så vidare. Sen är det några små bitar som man kan ju ändra. Man kan ju byta fotpinnar, man kan höja växelspaken, höja bromsen, sänka och så vidare. Andra kopplingshandtag, andra styren och så vidare. Men ramen är ju jätteviktigt. Va? Så när man har kommit så långt så att man vet vad man ska få ram. För det är den som måste passa. Jag har en konstig kropp kanske, men europeiska moppar, de funkar inte riktigt bra för mig. Jag kör inte riktigt bra med den. Likaså Honda funkar inte heller riktigt bra. Det har blivit så att Yamaha funkar. Ramen på Yamaha känner jag mig liksom, ja, den känner jag mig hemma på, va. Ställ upp 20 hojar och sätt en ögonbild på mig och så ska jag gå bort och bara sätta mig och så vet jag när jag sitter på min hoj. Det ska ju liksom kännas så, va. Du ska ner med handen i fickan, du vet precis var grejerna finns någonstans i fickan. Det ska kännas väldigt bekvämt. Riktigt bekvämt. Man ska känna sig hemma i det. När det sen gäller motor så är det en skola som säger jag kör fyrtakt och någon skola som säger jag kör tvåtakt. Vi har ju inga andra takter så vi får nöja oss med två och fyrtakt. Köp inte för stor motorcykel för det behövs inte. En stor 450, 500, 350 eller 570, det är ju mycket gyro i motorn. Mycket delar som är igång som väger mycket. Som gör liksom att den vill ställa sig rakt upp hela tiden så fort du gasar, va. Mats Lappen Nilsson, han körde ju Kåsan, vann många gånger och han körde 250. Han sa jag kör dubbelt så fort och så blir jag bara hälften så trött på en 250. Han körde 250 på Gotland och vann 8 gånger. Så att det ligger väl någonting i det, va. 250 fyrtaktar idag är det ju pulver i så det räcker. Det är liksom hur mycket som helst. Jag till och med har stuntat i nu och byta ljuddämpare. För det är så lite det gör på mellanristret. Och där är man ju oftast och kör, va? Så att ja, jag vet inte. 302 takt är ju lika mycket knall som en 450. När man drar på så gäller det hålla i styret. Fördelen med en 254-takt är ju att man kan nästan vrida hur mycket som helst. Det händer inte sådär så att man blir rent vimmelkant i ögonen, va. Speciellt inte på en duro-motorcykeln. Det är ju inte så. Den är mycket snällare. Ska man bygga en duro utav en cross så blir det ju alltid något hopkok egentligen. Det blir aldrig riktigt bra för oss vanliga dödliga. Är man Kvarnström som kör som en skållat troll med allting så spelar nog ingen större roll, men jag tror inte han drar igenom en kåsa men 250 cross, det är nog inte riktigt bra, va. Den blir ju sprättigare motorn, va. Det är ju bara så, va. Min nya Yamaha VR-en 15, det känns precis som att jag har 2 kilo i svänghjulet. Det går nästan inte att stoppa den alls. Jag gjorde en test nu i helgen när jag körde på höga växlar på Hallandia-slingan i Halmstad på 4:an, 5:an och 6:an in i skogen. Och det bara drar liksom, det är helt tokigt. Så det är bättre upp med växlarna och köra enduro som Björnsson sa. Du ska inte hålla på med så mycket dekaler, Lennart, sa han en gång i tiden. Ramen är viktig. När du känner att du har
hittat en motorcykel som du känner att det här känns bra att sitta på. Jag ska kunna stå upp, det känns bra att köra omslut med knäna. Jag kan lätt flytta mig på den och så vidare. Ja, men då vet du vad du ska ha för en hoj egentligen då. Alltså alla motorerna är väl jättebra. Jag har konstaterat att Yamaha-motorn går väl knappt att dö på. Den är väldigt snäll. Den gamla femventilaren var ju nästintill odödlig. Den var ju säker som Fort Knox. Så att, ja. Fyrtakt eller tvåtakt, det är ju vad man vill för någonting. Sköter man en fyrtaktare så är det ju bara någon kolv. Och sen så händer inte mycket mer. Tvåtaktarna är det ju nästan ingenting, va? Du byter en kolv och sen så någon, kanske någon ridventiler och sånt där, och sen kör man igen, va? Händer någonting så är det ganska billigt att renovera dem. Du har ingen motorbroms på en tvåtaktare, det rinner iväg. Så att det är väl lite så där som man tycker att man vill ha för någonting att köra. Vill man sen köra europeiskt eller japanskt, det spelar nog ingen större roll egentligen. Sköter man hojarna, sköter servicerna, oljebyte, filterbyte, att man sköter stötdämpare, att man servar dem som jag har berättat på Enduro-rutan, på alla de här filmerna och alla YouTube-filmerna som ligger då under Lennart Hansson där i min kanal. Sköter du hojen så har du ju igen detta, va? Det är ju inte så att det är en evighetsmaskin långt därifrån. Det är inte som en landsvägshoj, man smörjer kedjan och så tvättar man lite visiret och sen kör man igen, va? Här är det ju, ja, 2 timmar körning och så är det 2 timmar tvätt och så är det 3 timmar service och så är det kläder och allting och sen så om igen från början, va? Det är ju lite så. Det är ju en tävlingsmaskin och den får mycket stryk. Så att ramen. Och sen får du känna hur det känns med fotpinnar och så vidare. Jag vet att när Yamaha kom med sina breda fotpinnar 07, så tyckte jag det var jättesvårt. Jag kände liksom, jag kan inte växla. Men det har jag också lärt mig. Liksom där, från lite en annan ställning på fötterna när jag står. Och nu tycker jag det är jättebra med de här breda fotpinnarna. Det är ju lite så också. Just nu kör jag med ett 999-styre från Rental som då är lite lägre. Och det är ett styre som passar kanske för korta enduro eller en träning eller någonting sånt. Det passar definitivt inte på en kåsa. Så det är mycket sånt där som man får tänka på. Ramen, känd affär. Efter det så får du bestämma dig om du vill köra tvåtakt eller vill köra fyrtakt. Hur mycket har den gått? Har den blivit servad om du nu ska köpa begagnat? Sitter allting där? Drivpaket okej? Fälgbanor, nav, hjullager och sving och när har de gjort stötdämparservice bak och ja, hur många timmar har de gått, hur ser den ut och så vidare, är den värt pengarna? Så att japansk kvalitet är ju japansk kvalitet, va? De här 4 japanska märkena är ju jätteduktiga, va? De är ju duktiga på att bygga hojar. Honda har ju, säger de, och jag tycker själv också att det sista touchen och den sista biten känns ungefär som en AMG Mercedes kanske handbyggd. Honda har riktigt fin kvalitet. Yamaha ligger precis där väl också någonstans och hoppar kanske lite under till. Suzuki och Kawa är också jätteduktiga. Jag vet inte vad jag ska säga om europeiskt. Det är ju inte dåligt. Du kan ju inte köra på en dålig hoj, va? Men det är ju inte riktigt Japs kvalitet, anser jag. Och jag står nog rätt så hårt för det också. Så att det var väl lite svaret på detta. Ramen är viktig. Vad du sen har för klisterdokaler och sånt, det är liksom lite oviktigt. Tvåtakt, fyrtakt, känd affär. Köp inte för stor hoj. Du blir bara trött och lite besviken. Det ska ju liksom vara roligt, va? Och man ska känna att man mäktar den, va? När jag kör så är det jag som bestämmer. Hojen bestämmer aldrig. Jag bestämmer och det är liksom hur mycket jag gasar. Och även om jag gasar mycket så är det jag som bestämmer fortfarande. Så att, good luck boys. Nu går jag och jobbar en liten stund till. Så hörs vi av, va? Ha det bra. Hej hej.